Vi har fått sidan att se någorlunda ut än så länge, men den är ju helt obrukbar. Vi kan inte styla till den överhuvudtaget som den ser ut nu. Det vi behöver göra är att diva upp hela rasket. Att diva upp hela rasket är ett fruktansvärt fult uttryck som jag brukar använda mig av. Och det egentligen betyder är att vi ska definiera ytor. Vi ska definiera ytor på hemsidan så att vi ser lite tydligare och så att vi kan placera objekt och såna här grejer. Låt oss kalla det för att vi divar upp saker och ting. Om vi tittar på vår hemsida som den ser ut idag och så tar vi och reloadar koden så ser ju hemsidan ut på det där sättet. Vi har en bodytagg och vi har här ute till hörnet en liten sån här. Ja, det är inte vackert det här. Vi har verkligen inte många saker på den här sidan. Sidebaren har vi till exempel inte. Vi kan väl ta och lägga till våran sidebar till att börja med. Eftersom vi har gjort vår sida helt widget-färdig så är det ganska enkelt att lägga till saker. Vi kan till exempel lägga till metagrejen som gör att vi kan logga in och så vidare. Vi kan lägga till en kalender till exempel. Vi kan lägga till, vad har vi mer för något roligt? En sökruta kan vi lägga till. Och så kan vi lägga till ett tag cloud också kanske. Där har vi det. Sådär, nu har vi då lagt till lite saker på våran sida i alla fall. Titta på hur den ser ut. Det här är ju inte vackert, men ännu värre blir det om vi tittar på sourcen till den här. Vi har massvis med saker, men vi har inga ytor. Vi kan inte göra någonting med det här. Vi har inga ytor att leka med. Så, nästa grej som vi ska göra är att diva upp det här. Om vi tittar på hemsidan som den ser ut nu så har vi en bodydel som börjar där uppe och så slutar bodydelen långt där nere. Bodydelen skulle jag väldigt gärna vilja ha en divtag runt omkring. Bodydelen visas ju upp i header.php. Så låt oss säga att bodyn börjar med en divtag som vi kallar för layout. Eftersom vi bara kommer att ha en stycken layout så kan vi använda ordet ID istället. Så våran bodytag börjar med en layout och fotdelen slutar med en layout. Så vi tar och avslutar den där. End layout. Om vi tittar på våran source nu så ser vi att vi har en layout som börjar alldeles där body börjar och om vi går längst ner på sidan så har vi då alldeles före bodyn slutar en end layout. Som ni märker så skriver jag alltid sådär. Där layouten börjar här uppe i header. Här ser vi tydligt vilken divtag det handlar om. Det handlar om layout, därför att det står ID lika med layout. När vi däremot avslutar divtaggar, då ser man ju inte vilken som avslutas. Så därför brukar jag vara tydlig med att förklara vilken divtagg det är man avslutar. Det första som jag vill ska komma i min header borde vara, eller förlåt, det första som ska komma i min layout borde vara en header. Så jag tar och gör en yta som jag kallar för header. Och så avslutar vi den där. End header. På det sättet så har vi gjort oss en yta. Vi kan väl ta och skriva header i det där fältet. Så nu har vi gjort oss en yta som heter header och den headern avslutas. Om vi tittar tillbaka igen på vår källkod så ser vi att vi nu har fått en div-layout och det första som händer i den layouten är att vi har ett header-block där.
Under den här delen av utvecklingen när man håller på att skapa ytor eller som jag brukar säga, diva upp sajten. När man divar upp alltihopa, då är jag rätt ointresserad av hur hemsidan ser ut. Den lär ju inte ändra på sig bara för att jag skriver massa divtaggar. Så nu är det View Source som vi ligger och uppdaterar och kollar vad det är som händer. Så nu har vi fått en header-del i alla fall. Footer-delen skulle jag också vilja diva upp. Layouten slutar där och alldeles före layouten slutar, där vill jag ha en div. ID är lika med footer. Så avslutar vi divtaggen där med en kommentar end footer. Jag brukar ofta skriva kommentarerna i stora bokstäver också så blir det lättare att se vad som hör till vad så att säga. Vi reloadar sidan och kollar längst ner. Och här har vi en div footer som slutar på rätt ställe. För att tydliga det här lite grann så kan jag väl ta och skriva ordet footer och så tar vi och reloadar igen. Och så ser vi att vi har en footer med en text i. Vi tittar hur hemsidan ser ut just nu. Vi har skrivit header längst upp. Jag har skrivit header där och längst ner på sidan har vi skrivit en footer. Så nu har vi divat upp det här lite grann i alla fall. Men om vi tittar på resten så är det inte speciellt fint här. Hela inläggsdelen, det vill säga det som händer i loopen, är ju fullständigt omärkt. Så jag tänkte vi kan väl ta och diva upp även loopen. I loopen så har vi först och främst en rubrik. Låt oss säga att vi tar och gör en div runt det där. Rubriker till inlägg kommer ju att finnas i mängder. Så därför får vi kalla den här för en div-klass. En ID, den existerar ju en gång på en sida som klass, som bekant. Medan en klass kan existera många gånger. Vi gör en div-tagg som vi kallar för inlägg. Och därefter inlägget är färdigt så avslutar vi den där div-taggen. End inlägg. På det sättet så har vi då divat upp så att vi har koll på var ett inlägg finns någonstans. Så nu kan vi då sätta lite regler som vi vill ska gälla för hur ett inlägg ska se ut. Om vi går lite vidare så har vi ju här en rubrik. Varför inte diva upp rubriken? Allting som vi divar upp har vi ju möjlighet att göra något med. Vi kan väl kalla den för inlägg rubrik. Och inlägg rubrik slutar ju där efter rubriken. End inlägg rubrik. Datum och vem som har skrivit det. Det där skulle vi kunna kalla för inlägg meta, va? Så vi gör en div-tagg som vi kallar för inlägg meta. Och den avslutar vi också. End inlägg meta. Sen kommer själva texten. Låt oss diva upp det också. Skapar oss en divtagg som vi kallar för inlägg texten. Och avslutar den där. Sådär. Nu har vi fått en hel del skrivet där. Den där rutan som säger att det inte finns något att visa upp, den kommer att vara tämligen lik om det fanns något att visa upp. Så vi kan väl använda samma div-klass på det där, den här texten.
En annan grej som är värt att tänka på, ni kanske har märkt att när jag sitter och skriver så brukar jag vara ganska så noga med att skriva snyggt. En av de få gångerna man faktiskt kan skriva snyggt är när man gör det på datorn. Jag brukar ha lite mellanrum här och var och jag brukar försöka att indentera, det vill säga att jag skjuter in det si och så många tabbsteg här så jag ser vad som hör till vad i min kod. Om vi nu sparar våran loop och reloadar våran source så ser vi här att nu börjar det här bli användbart. Vi har en headerdel sedan tidigare och själva inläggsdelen börjar där uppe och där har vi end inlägg. Inlägget i sig har fått en divruta till rubriken som vi har där uppe. Den har fått en metadel som vi hittar där och den har fått den själva textdelen som vi hittar där. Så, nu har vi divat upp ganska många saker där faktiskt. Själva inläggen, alltså samlingen av alla inlägg, skulle jag faktiskt också vilja diva upp lite grann. Så ytan så att säga som loopen tar upp skulle vara trevligt att ha uppdivad också. Den börjar ju här uppe. Så vi gör en div runt där. Det lär ju bara finnas en så vi kan använda ordet id på den. Låt oss kalla den där div-taggen för content. Och efter alla inlägg är klara så lär ju den avslutas här nere. End content. Om vi tittar på vår källkod nu så ser vi att långt upp i filen där headen avslutas börjar content-delen som innehåller alla inlägg. Och content-delen slutar här nere, där sista inlägget är färdigt. Sen så kommer sidebar-rutan och den vill vi ju såklart också diva upp. Så vi tar och går till vår sidebar.pop. Och sidebar.pop får börja med en div id lika med sidebar. Och avsluta med ungefär detsamma. På hur det ser ut nu så ser vi att våran sidebar börjar där och innehåller sidebar-grejer ända ner till dit där sidebaren slutar. Det som kommer efter här är bara länkarna som vi har här uppe, den här admin-panelen som finns här. Om vi loggar ut ifrån vår webbsida och tittar på källan återigen så ser vi att det ser lite bättre ut nu. Nu slutar sidbaren där. Vi har en fotodel och sen slutar layouten. Så nu har vi faktiskt divat upp den här sidan riktigt ordentligt. Nu ser källkoden ut på ett sådant sätt att man faktiskt kan göra någonting med den här sidan. Och med det så är alltihop uppdivat och klart precis som jag ville ha det.